Jürgen Schneider, hoppas att ni mår bra, för jag mår bra. Om ni mår bra, så det är bra. Yes. Så hade lugn dag idag, tränade lite grann, var lite trött för jag brukar lägga mig sent. Brukar lägga mig sent och yes. Just nu kollar jag på YouTube. Njuter av mina nya dator. Nya dator här. Bubbel. Nya dator. Yes, så tänkte jag dricka lite kaffe. Åt lite grann. Åt precis mackor. Med det här. Nutella. Yes. Så här håller på kokas vatten. Vatten håller på att kokas här. Yes. Så jag ska dricka kaffe, kolla på YouTube. Sen kanske kolla på någon film. Yep. Imorgon blir det lugndag. Jobba som vanligt och vara hemma imorgon. Jag gymmar inte på tisdagar, så yes. Då är det lugnt. Just det, jag kom på kanske spela tv-spel. Ska kanske spela tv-spel lite senare idag. Yes. Så ja, det blir en kort vlogg idag. Så yes, hoppas att ni mår bra. Så ses vi någon annan dag. Må bäst.